Det er mål. Ja, mål. Her er en bål. Og så er det rett som da. Eller vingfær. Neida. Så er det rett. Det er der. Og så åter man den da. Ja. Har jeg med. Er det stor? Hei, ikke. Gjør det! Er det så stor? Fy faen, ja. Backa lite så man ser hela hålet. Syns du släppte nu? Hur är den här? Nej, gör det inte. Fan, han håller på med huvudet. Jävlar! Upp med det. Hur upp hela gäddan? Nej! Oj, vad fint. Jag tror inte det var vinkfärd. Nej, jag tror inte jag heller. Ser du hela mig? Nej. Nej, gör det. Köra, ingen ska vänta på. Ja, köra. Ja. Är den stor? Nej. Fast den är inte liten. Ja. Ja. Är det något? Ja, lite. Ja, jag vet inte om den är så jävla liten. Ja, det är med oss i kort det var. Snyggt! Ska vi gå och visa den då? Ja. Så jag tar för? Ja. Ja, ganska liten. Ja, det är snyggt. Ner med den. Ja. Absolut. Jävlar. Ja, det är strax. Är den stor? Ganska fin den. Ja. Ja, den drar. Den drar. Ta bort gangelornet, Peter. Ska jag köra? Kör. Är den fin? Känner inte så mycket. Men dra upp. Den är kvar där. Jag tror det. Ja, han är kvar. Han är kvar i alla fall. Tror du bort linan? Han är fin, han är stark. Han är så stor. Han är fin. Nej, det var det. Det är perfekt gäll att ta honom. Släpp in. Nu är det där. Där. Det här var fan sjukt. Fast fyra utav sju här. Mm. 500 meter din. Det här är ju. Lugn. 2 fället. Mm. Mm. Oj, jävlar. Nu vill den. Men vad fan. Går det? Ja, då. Jag bara får den rätt. Till och med borre.